Hejsan och välkommen tillbaka till min lilla hörna. Idag är det lördag den 15 september och den 56:e dagen på mitt 80:e levnadsår. I min kalender står inga namnsdagar, så jag tror att man kommer att glömma bort det med namnsdagar. Men kalendern är internationell nu, så att det finns inga svenska. Jag har en väggkalender som jag fick av Ruben. Där finns namnsdagarna inskrivna. Men födelsedagar, det får man ju blänkare via Facebook då och då. Men namnsdagarna, de försvinner nog. Kanske. I alla fall missade jag att det var Ida igår. Och Ida, då tänker man ju tveklöst på Astrid Lindgren. Astrid som blev 95 år gammal, gick bort 2002. Och man har nyligen gjort en dokumentär om hennes ungdom. Eller dokumentär vet jag inte, men en film i alla fall. Tidigare när barnbarnen var små så sjöng jag ofta på förskola. Det är en härlig upplevelse. I regel har ju förskolor 4 avdelningar. Och då är det 20 barn i varje avdelning. Och sen när jag kommer och sjunger, då kommer alla 4 avdelningar. 80 barn. Det är helt underbart att ta fram gitarren. Och barna sitter knäpptysta. Om de inte kan sjunga med, men de är mycket disciplinerade. Du ska inte tro det blir sommar ifall inte någon sätter fart på sommaren och gör lite somrigt, då kommer blommorna snart. Jag gör så att blommorna blommar, jag gör hela kohagen grön, för nu så har sommaren kommit och jag har just tagit bort snön. Jag gör mycket vatten i bäcken så det hoppar och far. Jag gör fullt med svalor som flyger och myggor som svalorna tar. Jag gör löven nya på träden och små fågelbon här och där. Jag gör himlen vacker och kvällen, för jag gör den alldeles skär. Och det gör jag åt barna, för det tycker jag de kan få. Och alla små roliga saker som passar när barna är små. Och jag gör så roliga ställen där barna kan springa omkring. Då blir barna fulla med sommar och benen blir fulla med spring. Jag gör så roliga ställen där barna kan springa omkring. Då blir barna fulla med sommar och bena blir fulla med spring. Det var Idas sommarvisa. Och grattis alla Ida. Och speciellt Ida på bommen. Håll balansen, Ida. Hej då.